för gudstjänsten. Och vi får börja med en psalm som säkert för många minner om morgonböner i skolan. Jag lyfter ögat mot himmelen. Ja me alustamme laululla maa vaata röysasti taevassa. Finns det all anledning till tacksamhet. Under de 20 åren har ett verkligt under inträffat. Ja, egentligen fler. Kyrkans restaurering och återinvigning är ju inget annat än ett verkligt under. Hur ett Herrens händer till dygd, inte endast tak, väggar, inredning och allt det där som hör till, utan först och främst att kyrkan fick åter sin rätta användning som ett Herrens händer. Det var ett under som skedde. Många av er som är med idag fick se och uppleva när det underet skedde. Under de gångna 20 år skedde också under att Estland blev fritt på nytt. Ockupanternas grepp släppte. Allt föll ihop som ett korthus. Alla fick möjlighet att återvända. De orden som vi just sjöng. Tack för att gott du mig ständigt ger. Att känna, älska och äga. De orden har en särskild betydelse för så många av er här
idag. Ni fick en ny möjlighet att känna, att besöka er älskade Gud. Ni fick möjlighet att på nytt äga era förfäders mark. Det är ett verkligt Herrens under att det gick på det sättet. Ser vi ut över världen på andra minoriteter som har flytt och lämnat allt, så är det nog inte många, om ens någon annan, som har fått återvända på det sättet att både känna, älska och äga sina förfäders mark och liv. Ja, mycket finns det att tacka Herren för, både i det stora och i det gemensamma, men också i det enskilda livet, för varenda en av oss. Men så har vi så lätt att glömma bort det lilla ordet tack. Vi har så lätt för att ta allt för självklart och givet. Alla de gånger då vi har glömt att tacka, och allt annat som vi har glömt eller gjort fel i tankar, i ord och i hjärta. Allt det där får vi nu lägga inför Guds ansikte, be om hans förlåtelse och ta emot förlåtelse. Få leva i Guds gemenskap här på jorden och en gång i evighet. Och i medan nu böjer oss, tagas i nende aastate peale, mis on möödunud pärast Vormsi kiriku taas ühisemist, siis meil on suur õhtus tänulikud olnud. Taastamine ja taas ühisemine oli tõeline Jumala ime. Ja palju teist sai õnnistus näha, kuidas see ime läks teoks. Ja kui mõtleme nende aastate peale, läks ime teoks. Ja Eestis, mida sai anda. Aga meil on nii lihtne ära unustada, kui tähtis on olla tänu, kui tähtis on Jumalat tänu. Nii lihtne on võtta kõik, kui iseenesest mõista, et meil on kirk, et meil on vabadus, et meil on pääs Jumala juurde. Kõik see tänavatus, mida meil on tulnud, kõik teised mõtted, teod ja sõnad, mis on olnud Jumala püha tahtmise vastu. Kõik see me saame nüüd tunnistada, et me saaksime Jumala andeks andmist vastu, et saaksime olla Jumalaga koos siin maa ja ka kord iganes. Låt oss be och bekänna. Valvänta.
Dina synder är dig förlåtna. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gud, vår Fader, tack för att vi... Amen. Och i tacksamhet och lovsång sjunger vi psalmen. Gud, vår Gud, vi lovar dig. Ja, men Laula med. Jo, man, sing med Ida.
likaså på Anna, tackar och gav åt lärjungarna och sa: drick av den all. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi här, din uppståndelse bekänner, till dess du kommer åter i världen. Helige Far, vi firar denna år till åminnelse av din Sons lidande och död, uppståndelse och himmelse, av livets bröd och välsignelsens kamp. Ge du oss att äta och liv, intill den då han kommer åter i världen. Vi ber, se till hans fullkomliga och eviga ord, med vilket du har försonat världen med dig. Låt oss alla genom den helige Ande förenas till en enda och fullkomnas till ett levande hopp i Kristus. Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig, i den heliga Andes ed, all ära och ära, från evighet till evighet. Amen. I den helige Andes gemenskap och med alla dina bröder i alla tider ber vi den bön som din Son själv har lärt. Barmhärtigen ös på oss, ni som med ensam Jesus Kristus, mig från öppet. Fader vår, som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkommer ditt rike, ske din vilja, så som i himmelen, så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ont. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Isanda rahu, olgu teidän. Ja me laulamme Kristus Jumalan kautta.
sest teie jaoks on kõik juba andnud. Kristi kropp för dig utgiven. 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 Isä, tunnistaku sin ja oikkusi, och ditt ords Gud bevara dig till evigt. Kristi kropp för dig utgiven. Isä, tunnistaku sin ja oikkusi. Kristi kropp för dig utgiven. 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 Jeesus Kristus, kelle ihu ja värv me siin oleme vastu võtnud. Tema rahu saatku ja hoidku meid igaveseks eluks. Aamen.
har instiftat denna heliga natt till vår tröst och salig. Vi ber, ge oss att så blir Jesu åminnelse och jord, att vi får vara med den stora nattvarden i himmelen för vår Herres Jesu Kristi skull. Amen. Ta nu till sist emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Siis läheme üheskoos surnuaeda, et seal ühiselt palvetada. Jagatakse küünlad, võtke neid ja kõndige mitte vaatlikult ja me laulame selle rongkäigu ajal var nii kaunis. När gudstjänsten här i kyrkan nu är slut går vi gemensamt ut till kyrkogården för att vi, det delas ut ljus, tag emot dem och gå försiktigt och sätt sedan ljuset efter bönestunden på anhörigas eller andras gravar. Och vi sjunger under gången: härlig är jorden. Oh
evighet. Hjälp oss att vandra i Jesu spår och en gång få nå hem till din eviga glädje. Armas taevane Isä, me täname sind, et Jeesus on võitnud surma üle, et tema on toonud meile andeks andmist ja elu. Aita meid, et me tuleksime tema juurde, paluksime andeks ja elaksime tema andeks andmisest, et meie ei peaks surma kartma, vaid saaksime olla kindlad, et see sama Issand, kelle jälgedes me oleme siin maailmas käinud, ootab meid teisel pool surma. Me täname sind nende eest, kes on enne meid lahkunud siit maailmast igavikku. Aita meid elada nõndamoodi, et meie saaksime olla koos nendega taevariigis. Jeesuse nimel. Aamen. Glädje. Aamen. Ja nüüd on siis see hetk, et panna oma küünad seal, kus te ise seda sooviksite. Nu är tiden inne att sätta ljuset som en påminnelse om Jesus som världens ljus, just där var och en vill sätta det. Täpselt. Om vi säger att så gör vi en kommunistisk senare. Det kan man göra. Normer. Tervitan sind, armas kogudus Vormsi Püha Olevi kiriku taaspühitsemise 20. aastapäeva. Tänaseks antud loosungi sõnaga Efesuse kirja 3. peatükist salmidest 14 ja 15. Ma põlvitan Isa ees, kelle käest iga suguvõsa taevas ja maa peal saab nime. Aamen. Vormsi kirik tuletab meelde, et ka siinne rahvas on võinud olla ja võib olla seda ka täna, nimelt ristirahvas, ristitud rahvas. Nime pidi kutsutud Jumala enda poolt. Teiseks väljendab Vormsi kirik inimlaste võrdväärsust Jumala armastuse osalistega. Üle rahva
asutuste ulatuvat kokkukuuluvust ja sidet inimeste vahel. Jumala ees oleme üks pere, vennad ja õed. See on palju sügavamat ja inimlikumat kui näiteks Euroopa Liit või üleilmastumine. See võivad olla ka tähtsad asjad, aga me vajame seda vaimset ja vaimulikku kokkukuuluvust. Kolmandaks väljendab see pühakoda usu loovat ja uuendavat jõudu, võitu hävingu ja ülekohtu üle. 20 aasta eest tõusis Vormsi kirik taas varemetest. Tänu inimestele ja suguvõsadele, rootslastele ja eestlastele, kes tundsid oma südames kutset nimelt selleks pühaks tööks, kutset Jumala enda käest. Põlmitada taevase isa ees on ületekk, seda enam siin nooruslikus kirikus, mis on pühendatud sajandeid tagasi elanud suurmehele, pühale Olavile. Selle nime taga on tema kandja elu ja usk ning see püsib. Ei ole midagi, mis inimest rohkem ülendab ja kuulub inimväärikuse juurde kui alandumine Jumala palge ees. See ehitab meidki elavate kividena üles vaimulikuks pojaks ja pühaks preesterkonnaks, nagu seisab esimeses Peetruse kirjas. Õnnistagu Jumal seda kirikut ja kogudust, tänast aastapäeva ja meid siin kirikus aastapäeva kogudusena. När vi har samlats för att fira Sankt Olofs dag är det viktigt att tänka på namnets betydelse. Men ännu viktigare än att ha ett namn här på jorden är att vara inskriven i livets bok i himmelen, vara ett Guds barn och Jesu lärare. Kyrkan här på Ormsö bär vittnesbörd om att Ormsöborna redan i gamla ville vara ett Guds folk. Därför byggde man detta Herrens tempel mitt på ön. Ormsö kyrka bär också vittnesbörd om att godheten segrar över ondskan. Kyrkan var förfallen och förnedrad. Men många var det som ville på nytt bygga upp Herrens tempel. Måtte Herren hjälpa oss här och nu till att finna den rätta vägen hem till Guds frid. Amen. Yeah.
Herre Kristus rakas. Nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta vaimusündinud poja on andnud, et ükski, kes temasse usub, ei pea hukka saama, vaid et tema igavene elu peab olema. Läsning ur första Konungabokens 8:e kapitel. Men kan då Gud verkligen bo på jorden? Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig ju inte. Hur mycket mindre då detta hus som jag har byggt. Men vänd dig ändå till din tjänares bön och åkallan, Herre min Gud, så att du hör det rop och den bön som din tjänare uppsänder till dig, och låter dina ögon natt och dag vara öppna och vända mot detta hus, den plats om vilken du har sagt, mitt namn skall vara där, så att du också hör den bön som din tjänare vill. Vänd mot denna heliga plats. Jag hör på den åkallan som din tjänare och ditt folk Israel uppsänder. Vända mot denna plats. Må Gud höra den och låta den komma upp till himlen, där du bor. Och när du hör, så må du förlåta. Amen.
Päivän epistola on hebrealaiskirjeen luvusta 12. Kuulkaa. Ette te ole tulleet käsin kosketeltavan, tulta suitsevan luoren juurelle, sinne missä oli synkkä pilvi, pimeys ja myrskytuuli. Ette sinne, missä kuultiin torven toitotus ja ääni, joka puhui niin, että kaikki pyysivät päästä kuulemasta enempää. He eivät kestäneet määräystä. Jokainen, vaikkapa eläinkin, joka koskettaa vuorta, on kivitettävä hengiltä. Se näky oli niin pelottava, että Mooseskin sanoi, minä pelkään ja vapisen. Ei, te olette tulleet Sionin vuoren juurelle, elämän Jumalan kaupungin, taivaallisen Jerusalemin luo. Teidän edessänne on tuhansittain enkeleitä ja juhlaa viettävä esikoisten seurakunta. Ne, joiden nimet ovat taivaan kirjassa. Siellä on Jumala, kaikkien tuomari. Siellä ovat perille päässeiden vanhurskaiden henget. Ja siellä on uuden liiton välimies, Jeesus, ja vihmonta veri, joka huutaa, mutta ei kostoa, niin kuin Aabelin veri. Tämä on Jumalan sana.
siis nende meel läks väga pahaseks. Ja nad ütlesid talle, kas sa kuuled, mida nad ütlevad? Jeesus ütles neile, kuulen küll, kas te pole